Hej hörni, hej från vecka 34. Jag ska precis börja göra mig i ordning för att gå på en premiär. Det är någon premiär för Game of Thrones. Någon Game of Thrones spin-off eller någon Game of Thrones-serie. Gud, nu sparkar jag så mycket. Så det ska jag göra nu. Tänkte att jag kunde filma lite av det. Och också ge lite uppdatering kring magen. Vi var nämligen hos barnmorskan idag. Förlåt, mitt fönster. Vi var hos barnmorskan idag och fick ett litet besked som jag inte var beredd på. Så jag tänkte bara att jag kan prata om det och så kan jag filma när jag gör mig i ordning. Jo. Nu kanske det lät väldigt dramatiskt. Det är väl inte så... inte så dramatiskt direkt. Men vi var hos barnmorskan och hon kunde känna att bebisen inte har vänt på sig neråt. Och nu, jag är i vecka 34, jag gick precis in i vecka 34. Så det finns ju tid kvar för honom att vända på sig. Men på henne lät det som att det kommer, så att det är så trångt i magen. Så att det ska till en rejäl kullerbytta för att han ska flytta på sig. Ja, det verkar inte vara helt enkelt för en liten bebis i magen. Utan då kanske det krävs ett sånt där vändningsförsök. Och då skulle det ske om 2 veckor. Jag blev inte liksom så ledsen eller orolig så, men det var så jobbigt när det inte flyter på liksom, som det ska. Ni får gärna hålla tummarna för mig att han vänder på sig av sig självt. Och att man slipper göra ett sånt där vändningsförsök. Och skulle det inte funka så blir det ju ett kejsarsnitt. För jag känner inte att man vill föda i säte. Jag vet inte vad jag håller på med här. Jag tror ändå att allt det här kommer svettas bort för jag är så varm. Okej, så här fick det bli. Nu ska jag lämna Sam hos min mamma och sen drar jag. God morgon allihopa, jag är Sam. Du är Sam. Och det här är min mamma. Ja! Yeah. Får jag sova lite på dig? Nej. Det är den skönaste kudden. Vad skönt. Nej. Jag måste. Är det din favoritmat? Jag har också tomatsoppa. Tomatsoppa. Och vad mer är din favoritmat? Vi spelar. Och makaroner. Sen måste vi nog gå och köpa en glass, eller hur? Hur var din glass? Efter ihop? Min med. Det kom glass över hela hennes klänning så vi fick köpa en ny. Och nu är vi i Vasaparken och det är så varmt så att det är helt sinnessjukt. Jag ska nu prova lite olika positioner för att få bebisen att vända på sig. Det är lite yoga-känsla. Så jag ska prova lite och sen så kommer Tom få komma och hjälpa mig när vi ska göra den här grejen. Så det ska vi göra nu. Och så får vi se, det här står att han ska instantly turn baby around. Nu har jag ju googlat som en galning på det här med bebisar som ligger i säte. Om inte bebisen vänder på sig trots vändningsförsök och sådär så kan man föda i säte och att det är bättre att göra det med ens andra barn än om man är förstföderska. Men ni får gärna hålla tummarna åt mig att han faktiskt vänder på sig för att jag är liksom orolig så att det räcker inför den här förlossningen. Okej, baby. Hon har händerna i mattan eller? Jag ska kolla in i din rumpa. Backa in händerna hit och typ. Ja, armbågarna var det. Oh my god. Oh my god. Hur länge ska man stå så här? Jag vet inte.
Det är också 30 grader varmt. För att sen liksom kunna åka runt helt. Okej, okay, vad är nästa? Oh my god, oh my god, kolla hur det är! Oh my god, oh my god! Du ska ha den här hälen här. Okej. Och sen ska jag bara stå så här. Och så får du hålla upp. Vänta, det här går det. Ska jag krypa in? Men kan du stå så här bara? Nej, då kryper jag in såhär. Nej, den är för stor! Nej, det här är för stor. Okej, okej. Man behöver inte ha en pilatesbad, man kan bara stå så här. Nej, sa hon det. Hon sa det ju förut. Vi tog ett snabbt beslut att åka till Mal och Scandinavia för att fly värmen. Här vet vi i alla fall att det garanterat är svalt. Hej, det är en ny dag igen. Jag hann inte med att filma något avslut igår, men det vi gjorde, vart var jag än sist? Vi var nog på Mal och Scandinavia senast jag filmade. Vi var bara där och kylde ner oss. Och sen så var vi på en barbecue hos en av Toms brorsor och hans barn. Jag tänkte bara visa lite fort det som jag köpte igår. När vi shoppade lite där på gallerian. En liten gullig pyjamas. Ett till litet set, bara för att det var så gulligt. En till pyjamas. Björnar. En liten mössa. Mössor är det gulligaste jag vet. Dräkt som är lite tjockare för hösten. Den här var i storlek 62. Men 62 har jag för mig en ganska bra storlek att ha lite av. En till liten dräkt med små kaninöron. Det är så gulligt så att man går ju typ sönder inombords. En till liten sparkdräkt där det står hallå där, I love blåbär. Jo, jag var också tvungen att köpa strumpor. Det är så gulligt. Typ lika stora som mina öron. Jag skulle kunna visa vad jag köpte till Sam också, bara för att det är skoj. En liten kjol. Det här var från Sara. Allt det här. En liten gullig t-shirt. Okej. Kom detta. Tjabba. Wow! Okej, hej då. Okej. Pappa, jag tog med mig tantan. Ett par fina ribbade päls inför förskolan när det blir lite kallare. Och det var väl det. Nej, men just det. Det här köpte jag också till bebisen. Såna här fina bodys. Jag tyckte det var fina mönster. Sara har väldigt, väldigt fina bebiskläder tycker jag. Och det var väl det för den här gången. Som sagt får ni gärna komma med tips ifall ni har några angående bebisar som ligger med rumpan med. Ha det
så bra så länge, så ses vi nästa vecka. Hej!